Ja, god morgon alla kastintresserade. Det var ju i Stensjön igen. Och vi ser här. Jag ska prova min lilla CTS-en. Som vanligt ska vi säga. Och jag satte på nu en ursäkt på den 11 fotan. 11 fot klass 2 3. Satte jag på en 250 grain. 16 gram. Och klass 2 3 ska jag ta dem. Det är ju någonstans mellan 5 och 6 gram. Jag sätter alltså på 16. 3. 5 gånger 3 är 15. 3 gånger så mycket. Men det gör ingenting. Jag kör ju vattenankrad i kass. Så att det går ut några steg till, tror jag. Jag ser om man kan komma ut en liten bit till. Så får lite vatten bakom. Så det är en fin dag, fick jag. Eller får jag. Och det här är kasta gudomligt fint, ska ni veta. Jag har sagt två CTS, 11 fot, 2-3. Jag har hängt på då en, som jag sa, en Kina 250 grain. Och riktigt vackert kastade. Ljuvligt lätt och fint. Och här är ju inga som helst problem med detta. Och göra överhandskast. Linan är en Berkeley idag. Upp på luften, gör det på det sättet. Nej, det tappar lite på det. En Berkeley som jag la i lite ljummet vatten igår kväll. Oj, vad grant det kastar. Mycket, mycket trevligt, härligt spö. Jag får säga att de här CTS-erna, det är mina favoriter. Absolut. Åh, vad grant det går. Vi ska ta några släng på den sidan där. Jättetrevligt. Så lätt och fint det går. Det bara rycker till i grejerna. Ja, det är mycket trevligt så att säga. Och idag filmar jag med mobilkameran. Mobilen. Jag tror det ska bli bra. Jag hoppas på det. Där kommer linan in och så väntar jag in den bara lite grann. Ja. Vad ska man säga? Jag behöver inte ha mera på denna berättarsprut. Och den Kina linan är den skadgeten är bara 5 och 10, 5 och 17 fot. Då är det som vanligt, jag kompenserar upp det lite grann med en lite längre spets då, en 12 fot. Vilket gör att det blir fin harmoni i linlängd kontra spörlängd. Och överhandskasten som ni ser där är inga som helst problem. Ett enda baksläng. Jag kan göra flera baksläng och hålla lite koll så inte kommer någon här bara, men det fungerar så fantastiskt fint det här. Helt sagolikt. Jag tänkte ta med mig de lite tyngre spuna upp idag, men jag får ta
ta det lite lugnt med min axel. Den börjar bli lite bättre nu. Och då är det bara till att använda vänster hand. Och det fungerar ju väldigt, väldigt fint hittilldags. Och det går ju med alla typer av kast. Ett är snake. Ja, det går fint det också. Det går fint det också. Alla typer av kast fungerar. Och det är det som är det roliga. Ja, vilken härlig morgon jag fick då. Riktigt skönt var det. Jag lyfte så grant, så grant. Åh, så fint den lyfte. Riktigt trevligt att kasta med. Och som sagt, på överhandskasterna går jättefint. Jag ska prova denna lina nu på upp i luften. Ett kast, ett. Ja. Den faller så fint där borta så att vi ska prova igen, får vi se. Får vi se hur det ser ut. Vi gör en del och så upp i luften och så skjuter vi. Ja, den vill ha lite lina till vill den ha. Men det blir bra, det blir jättefint. Ja, det var trevligt denna lina på detta spöt. Jag ska gå in och sätta på samma lina på 10-fotan. Det är ju samma klass då va. Upp i luften ett. Oj, så grant det blir. Skulle jag nu, som jag har sagt tidigare, ha en talfluga som jag vill, som är drängt. Som jag vill lufttorka lite, så går det alldeles ypperligt också då. Upp, fram och tillbaka. Nu sätter jag den. Klockrent. Jag ska hålla det lite gott folk, så ska jag gå in och byta spur. Det här spuret är ju formidabelt fint. En CTS 11 fot. Det kan inte bli så mycket skönare för mig, ska jag säga. Jag ska hålla det. Jag ska stänga kameran lite nu. Ska vi se.